När jag fick uppdraget att ta fram årets rätt 2020, det är en ganska svår uppgift skulle jag säga. Så att, men man får kolla på sig själv och hitta så det är en personlighet i maten. Jag fastnade ganska snabbt för fisk och då torsk som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Då byggde jag smakprofil runt fisken. Årets rätt 2020 är torskbiffar, grovmosade vita rotfrukter, citronpicklade grönsaker, skummig dillsås och lite rostade frö. Den återspeglar mig som matlagare skulle jag säga, med tydligt avstamp i vår svenska mattradition, men med moderna smaker och en fräschör och mycket textur. Jag tror att det här är en rätt som passar alla, för den är relativt enkel. Det är råvaror som alla känner igen. Jag tycker att alla ska prova att laga den här rätten och sen inspireras och hitta sina egna vägar omkring det.